Vilken app är det? Registrera prov, eller hur? Ja. Va? 10 siffror. Det är vilka siffror här. Där är den. Okej. Okay. Då ska man ha den här pinsetten. Tops. Vad har du att spotta i då? Den här skålen. Skålen. Man måste tvätta händerna noga, va? Har du 5 sekunder i halsen, 20 sekunder i näsan. Men det känns jättelänge. Usch, jag hatar det här. Men okej, vart ska den vara? Vid halsen. På ena sidan har mandeln. Vid ena sidan mandeln. Alltså här bak, här på sidan. Det är långt bak. Och så upp i näsan. Mm. Långt bak, ända bak. Aj, aj, aj. Nu ska du spotta. Det är så svårt. Och så ska den ner här. Rotera lite grann. Och så lägger man den där. Och så skriver man var den är. Chip shop, plopp. Färdig. Aj. Tomorrow. Hej. Jag måste göra ett nytt test för att min mamma tog fel test. Oh, jag hatar verkligen coronatester. Okej, jag tycker inte om det här. Jag vill inte göra det här testet igen. Jag tycker verkligen det inte är kul. Fem sekunder och sen i näsan. Det är allt som ska göras. Hur kan det vara värre än igår? Nu har vi det bra, hörni. Bara bing, bara boom.